Hej och välkomna till ett mulet Södertälje. Det regnar idag, men vi har en härlig framtid som vi går till mötes här. Ingela Nets och Henrik Videus, det här är vårt första nyhetsbrev. Det är den 26 augusti och Ingela står och tittar in i Pedagogiskt centrums nya lokaler. Vad är det du ser, Ingela? Just nu ser jag bara en byggarbetsplats, men vi är inne och kollar hela tiden. Idag finns vi i 5 klassrum precis intill, så vi följer bygget. I november hoppas vi att vi får flytta in i gamla NV-biblioteket i Västergårds utbildningscenter. Och det är jättespännande. Vi kommer få jättebra lokaler. Ja, det är stora förändringar på gång. Vi byter kameraman här en liten stund bara, så ska jag berätta. Och då snurrar vi runt lite grann så här. Jag håller på att jobba med lokalen nu ganska mycket. Det ser jättebra ut. Det kommer bli ganska mycket förändringar också nu. Och vi har inlett arbetet med att fasa ut VHS och DVD ganska länge. De är ju faktiskt helt borta nu. Så att från och med nu streamar vi bara ut allt vårt material från Mediecentralen. Och det sker via NE plus UR. Nationalencyklopedin är gratis för alla elever och lärare i Södertälje. Tillsammans med UR. Så när man söker på NE så får man också träffa på UR. Och det här är en fantastiskt spännande tjänst. Prova NE.se. Gå in där och testa den tjänsten. Vi återkommer med workshops i höst kring den här frågan. Och då byter vi kamera igen. Ja, då. Gör vi. Vi har förstås jättemycket spännande på gång, som alltid. Många projekt åt olika håll. Vi planerar tillsammans med förskolan och en arbetsgrupp där, en producentgrupp, för en lek- och samspelsvecka i februari nästa år som kommer bli jättespännande. Mycket intressant som händer där. Och nu ser vi ju LGR11-arbetet, och där har du lite berättat också. Ja. Nu går vi in i liksom fas 2 när det gäller LGR 11. Anki From, som är vår processledare för LGR 11 i grundskolan, fortsätter tillsammans med spjutspetsgruppen hela den här hösten och våren, alltså hela läsåret. Fokus på dokumentation, återkommande kvalitetsarbete, så att det här så småningom blir liksom en naturlig del av skolans vardag. Det är dit vi måste komma. Det blir också under hösten nu nätverksgrupper till att börja med för de praktiska estetiska ämnena plus teknik och hemkunskap som skolorna själva håller i. Och det ska bli jättespännande att se hur det faller ut. Sen brinner vi ju mycket för det här med dokumentation. Så nu har vi kopplat Sandra Wiknestrid, en jätteduktig lärare från Pershagens skolan, till oss. Hon kommer att blogga om LGR 11-arbetet. Det är hennes sista år som lärare. Det är jättespännande att hon tar det här som en sista utmaning. Att verkligen försöka berätta om vad hon gör konkret när det är klassrummet. Speciellt kring de här frågorna som lokalpedagogisk planering och formativ bedömning och de ansatserna. Nu, Henrik, vi har ju flyttat in, eller vi kommer att flytta in ännu mer konkret, precis tillsammans med 2 av våra gymnasier i skolan. Du är ute ganska mycket och jobbar på gymnasierna just nu. Ja, just nu så håller vi på. Det var ju en tanke som inleddes ganska länge, för länge sedan, när vi la ner skolportalen, den här gamla plattformen som vi prövade en stund i Södertälje kommun. Då bestämde vi oss för att också testa Google Apps, och det bygger vi upp nu på 3 gymnasier i Södertälje. De jobbar intensivt just nu med att få till någon slags lärplattform med hjälp av Google Apps. Det är Entreprenörsgymnasiet, Torekällgymnasiet och Igelstaviken som har kommit igång. Hoppas på att fler följer med. Sen har vi några grundskolor med också. Vi återkommer även där med nätverkande och workshoppar. Sen har vi ett sista projekt, och det får Ingela berätta om. Så återkommer nästa vecka med mer, för mer finns det. Men det här är sista idag. Och det handlar om Write to Read. Skriva sig till läsning är en beprövad metod som har använts ganska ofta i grundskolans tidigare år när det gäller att locka barn att börja skriva och därmed lära sig läsa. Och man använder från början datorer. Nu testar vi med iPads i ett projekt där vi just idag jobbar tillsammans med projektgrupper i 3 av kommunens grundskolor. Det är Soldalaskolan, det är Fornbackaskolan och Tavestaskolan. Och så får vi se om vi kan få det här att växa. Vi kommer att utvärdera kontinuerligt och se om det här är ett bra sätt, vilket vi tror. Och vilket också forskningen stärker, att jobba med skrivande och läsning för de allra yngsta barnen. En sista liten teaser också. Det är att du kommer dela ut ett pris här snart till den högsta solrosen. Hur ska man göra för att få vara med i den tävlingen?
Man ska naturligtvis fotografera sin solros. Jag har hört talas om en solros som är över 2 meter hög. Så nu vet ni vad ni har att satsa på. Fotografera solrosen, gärna med dig själv bredvid naturligtvis. Och så mailar du den bilden till oss på Pedagogiskt Centrum. Eller till Henrik eller mig direkt. Och sen så får vi helt enkelt se. Du måste naturligtvis mäta den också. Och tala om exakt hur många centimeter hög den är. Men skynda dig på innan frosten kommer.